God dag! Hej! Hey. Kan inte du bara presentera dig lite snabbt? Elisabeth Kvarford. Jag är TFVD på Svenskt Kött. Trevligt. Och vad har vi här framför oss? Vad är det här? Det är en fransyska. Fransyska är ungefär som en skinka, fast på nöt. Men du, kan inte du försöka förklara för mig lite snabbt och enkelt, vad är det som gör liksom den här svenska fransyskan till en sån exceptionellt bra bit kött? Men det är ju, det man får är ju så otroligt många mervärden. Man får öppna landskap och biologisk mångfald och faktiskt ett väldigt gott kött också. För fransyska är ett supergott kött som har hamnat lite i skymundan. Högreven, den tar ju slut nu. Den finns ju knappt inte att få tag på. Men fransyskan, den har man glömt bort. För det tycker man, det är söndagsstek och sådär. Så därför så vill vi gärna hitta på nya saker med fransyska. Men du, så det är 2016 är fransyskans år, kan vi säga det? Ja, men det tycker jag absolut. Vi ska faktiskt ha fransyskans dag på Asplund senare i vår. Du ska få en inbjudan. Ja, det ser jag mycket fram emot. Men vet du, jag ser mer fram emot, det är att man skulle kanske kunna få prova vad jag utgår från är fransyska här. Kan du berätta bara, vad har vi framför oss? Det här är då råbiff på fransyska med lite asiatiska smaker. Det är soja. Vi har blandat upp själva köttfärsen med en dressing av soja och svarta sesamfrön. Och sen så är det en sallad på med också liksom lite krispiga vinägeraktiga smaker och en majonnäs med chili och sesam. Mm, den är fantastisk len och fin i smakerna. Och, ja, det var trevligt, riktigt bra. Och det här borta? Det här är en urban taco. Det är mer en vuxen, det är taco för vuxna. Det är ett salladsblad med skav. Alltså man tar fruset kött och så skär man det, liksom skrapar man av det. Steker upp det med lite spiskummin och andra härliga mexikanska smaker. Och har en tomatsalsa, det här skavet och en avokadosås. Nu tänker jag prova den här och grejen är den att jag tänker se förvånad ut och säga åh gud så gott det var, men jag har ju faktiskt redan ätit två stycken såna här så att det blir ju lite och de är ju verkligen riktigt riktigt smarriga. De är lika bra som de var för en timme sedan. Tack så jättemycket. Jag har faktiskt inte ätit någon själv för att jag har inte velat missunna våra gäster som har stått här och väntat, så jag trängde mig fram för att ta mer.